Det var en snygg bild. Ja, det är jättefint. Vad är Sara då? Jag har ingen aning. Vad sa du? Är det hon eller? Kan vara, jag vet inte. Jag bara tyckte den här var snygg. Har du filmat någonting? Det här kan du... är det Sara? Kanske. Hoppar i? Eller vad? Ja, hon, jag vet inte. Hon kanske... hon kan du kolla över. Ja, det jag gillar med det här är att man inte riktigt vet vad man ska fokusera på. Ja. Uh-huh.